Jag blev ändå lite störstruck av Silvana. Jag tycker hon bär så otroligt mycket pondus. Ja, vadå, gick hon förbi oss? Jag såg inte. Ja, hon gick förbi oss. Jag tror jag hade varit jättenervös för att prata med henne. För att jag känner typ så här, alltså, hon har en sån otrolig pondus. Alltså så här, vi snackar Zlatan pondus, förstår du? Okej. Och den så här kraften hon har gett typ i sin musik och på scenen och allting. Alltså man börjar ändå le, förstår du? Det är så här, jag tror verkligen att det hon ville ha fått ut är ute där. Exakt. Så henne blev jag lite så här starstruck för. Jag får gå och do research on all of these people. Det är det jag alltid gör innan jag börjar gilla dem. Eller efter jag sett dem, då går jag och gör lite research för att se om I should continue my journey or not.